tagning. Sa du två? Tagning ett. Vad hände? Jag känns som att det bara flög grejer, men jag tar med. Ja, det är ingenting. Du låser jag bilen nu så det inte blir inbrott. Lås. Hej och välkomna tillbaka till en ny kanal på videon. Ja! Idag så slänger vi in en liten extra vlogg i julandet som vi håller på med. Vi har faktiskt åkt till Jönköping. Eller detta heter ju då Forserum. Forserum. Jag har bara läst ett sätt att sagt Forserum. Vi är i alla fall här nu. Vi har åkt till shoppen. Det är våra merch tillverkas. Exakt. Och vi är faktiskt väldigt stolta över att vi har kunnat åka hit för att vi har liksom svensktillverkad merch. Ja, och det är inte många som faktiskt har egna kollektioner. Nej, och typ så här har svensktillverkat och typ så här, visst att vi har vissa saker som kommer utomlands ifrån, men det mesta är faktiskt gjort här inne. And that's very good for the climate. Okej, okay, vi har alltså en viktig anledning, alltså en första riktig prioritetanledning till att vi är här. Prioriteten är vi har en limited collection edition for our of Christmas. Vi har ju fått en julplansch som har kommit i limited edition upplagor och de ska vi signera till er. Nu vet ni att varenda affisch är skriven av oss. De är inte kopierade, det är liksom original på varenda en. Ni kommer kunna känna våran svett på de här pengarna. Eller förhoppningsvis inte. Och sen tänkte vi ju som du också sa, passa på att visa lite hur det ser ut. Ja, precis. I shoppen och hur det är lagot och allting och bla bla. Får ta en bild till där uppe? Ja, kan du få, om du vill säga hej till vår vlogg. Då kanske hon ser dig på YouTube om hon ser dig. Ja, det var ju... Hej! Det var det lilla du. Ja, då får du hälsa henne. Ja, verkligen. Hemma. Jag hade bara öppnat, ja. Det är hundar. Ja, men det finns två söta hundar som jag råkade känga på innan redan. Hello, hello. Nej, men här har vi dem. Ni har ju antagligen redan sett dem nu när vi lägger ut det här. Oj, jag nu har jag någon som slickar med gumpen. Det var bara du. Men gud, de är jättefina. Ja, de som de bestämdes för sen är lite större. Ja, exakt. Men det är jättebra. Kan jag få ta hem den här? Ja. Tack. Vill du ha autograf på det? Kan du skriva en autograf på? Nice! Men ska vi ta en liten rundvandring? Jag har ju ingen aning om exakt. Vad det här är för ställe, jag låter säga. Nej, exakt. Men vi vet inte vad som på. Hur gör man? Hur det pågår? Vad händer här? Vad går till? Exakt. Superbra. Oj, vad är det här för någonting? Är det också en symaskin? Ja, det är en broderad maskin. Jaha. Det här ser lite ut som Palles trycket. Så det här lilla... Oj, nu ska vi fokusera. Det är trycket gör man i den här. Wow! Sjukt! Åh gud, jag har också någonting. Det är den största garderob kanske för oss, för vår del, och för er del kanske. Ja, det är ju... Thank you! Ja, hello, hello. Här är super. Den är jättesöt! Här är en gammal tryckmaskin. Jaha, det är en gammal tryckmaskin. Men det kanske finns sådana tröjor kvar i omlopp. De här tidigt i början så hade hon ju att man kunde få nummer. Mm. Man fick i ett litet hjärta och så. Ja. På den sidan. Okej. Vill du ha en sån här cowboy? Ja! Jag ser dig. Är så? Nu är jag också med. Ja, men ja då! Men du är med, Polly! Hur sjukt att våra ansikten kommer från den här maskinen. Hejsan! Hej! Det har vi nån! Kolla! Hey. Men alltså, den är så fin! What?
Är vi sådär söta? Är vi så här söta? Precis söta. Ja, ska allt värmas då? Ska man pensla mig innan? Ska det vara pärlsocker på? Ska det vara pärlsocker på? Ska den ligga där och torka i några minuter? I kjolar och toppar. Mm-hmm. Och nu finns det, det är pyjamas som ligger här så här. Mm. Alltså jag älskar det tyget så mycket. Jag med. Nej men alltså, och som sagt, vi pratade om det förut men träningstightsen. Ja snälla. Och de här, alltså jag når inte jag min på mig idag. Men ni har sett att jag har haft min skitmycket sen sedan. Mm. Nej, du har ju typ den hela tiden. Jag har alltid ringen i brunt. Men faktiskt, oj. De kommer inte tillbaka. Nej. Så ni vet. Vem vet? Kanske kommer någon mellan dem till jag. Kanske. Party kitten. Oh, party kitten. Wow. Men nej. Alltså bara den här lådan är så fin. Den är så lyxig och bara. Wow. Tänk att vara sjuk och snyta sig med en Dolly Style näsduk. Snyta mig i ditt typ ansikte. Då blir man ju frisk av alltså bara av att snyta sig i oss. En avdelning med accessoarer, förstår ni? Nej men visa mig. Liksom en boll. Oj här. Nej men alltså. Mm, ditt idén. Oh. Här har vi accessoarerna. Hallå! Hallå! Är du här? Här har vi ju då byxorna som vi hade. Inte i Sayo, men vi hade dem när vi uppträdde efter Sayo. Eller hur? Ja, och typ precis. Sånt. Ja, just det. Att upp här i brallor. Gud. Brallor är ju väldigt trevligt. Tyckte ni om när vi hade byxor? För vissa tyckte typ där, ni måste ha kjol. Och vissa bara, gud vad kul att ni har byxor. Jag tyckte typ att det var kul, men jag gillar också att ha kjol. Ja, men man gillar ju att kunna ha en varmöjlighet. Ja. Men de är nice. Och de är, ja men de är så lite, känns som att de är inne. Gillade ni dem? I modet. Men alltså jag älskar att trycka. Ja, men det är så kul. Jättenice. Jag måste rätta. Det är kul att veta vad ni tycker. Så skriv vad ni tycker. Dansa tango med mig. Alldeles nybakad. Nybakad. Nybaked. Ja. Jag ska göra läppstift. Så fin du blir. Och vem är det? Nerel. Jag känner henne. Är det sant? Och henne och henne. Jaha. Bra självkänsla. Då ska vi skriva. Nej, det är bara 100 stycken som vi ska skriva på. Så det går fort. Vi räknade lite på det igår. Mm. När vi har en signering och träffar ungefär 800 pers. Mm. Då ska vi kramas och prata och ta bild och signera. Mm. Och då tar det ungefär 3 timmar ish. Mm. Och nu har vi 100 planscher och ingen att prata med. Och förutom krama. Varandra. Exakt. Så det kommer att gå typ på en halv sekund. Men ska vi ge varandra en kram efter varje plansch? Nej. Nej, vi ska bara... Vi kan kramas när vi är klara. Kul. Jag är lite pepp på att bara sitta och skriva för då kommer man få in känslan av att eller hur? Någonting händer i alla fall. Det är typ ett år sedan man gjorde det. Ja, men ni får hänga med när vi skriver också. Come on! Nu får ni inte. Nä. Ska vi, nu ska Polly gå och kissa. Hejdå. Nu är det kvar lite att kissa. Vi ska testa en kjol lite längd och så. Vi ska faktiskt spela in en grej.
En liten grej. Säger ingenting vad det är. No. Så vi ska sy upp en ny grej. Säger ingenting om det heller. Så jobbig. Vi ska kolla lite längder på en viss grej. Så vi ska testa. Vi ska testa någon vanlig kjol som redan finns, tror jag. Så vi ska ju inte trycka upp någonting nytt av det vi redan har, utan vi ska testa längd och sånt av en kjol som vi har. Som vi ska göra ett nytt tyg. Så kan det bli cool. Det kommer bli super. Alltså vi har en ganska rolig idé. Ja. Eller en ganska, en väldigt rolig. En rolig och galen som ni nog inte har förväntat er. Sassy. Sassy, sassy. Cool. Så det kan ni få kika på när vi mäter. What are you doing? Oj, vad är det här för gammal? Alltså. Ey. Hey. 2014. Ja. Yeah. Sorry hörni, jag lovade att vi skulle filma när vi provade, men det var lite svårt att göra det. Det var inte det lättaste. Och vi ska försöka komma överens om en och samma storlek nu som vi alla ska ha. Av olika skäl. Men det är ändå ganska lätt, för vi är typ så här. Inte lika långa, det är vi absolut inte. Men vi är typ samma size, så det funkar ändå ganska bra. Spännande. Som alla har väntat. Alltså, wow! Tre pack! Köp oss. Jag vill inte vara här! Vi har plockat med oss lite grejer som vi behövde. Lite goodies, vad ska hon säga nu då? Så här man blir mätt utan att ha ätit. Jag visste. Alltså, man bara, snart kommer de med mätt. Shit vad spännande! Jättespännande! Alltså det är så coolt, jag har aldrig varit på ett sånt här lager förut när man tillverkar merch. Nej. Det är häftigt med alla maskiner och ja, riktigt nice för alla teknikintresserade. Vi har ju inte heller varit här. Nej. Alltså just här. Nej. Det är man kul att få se. Det är kul att få se allting som typ så här, det här är våra grejer. Verkligen. Som sagt, världens bästa garderob. Faktiskt. Hoppas ni fick se, alltså så här, man själv såg lite saker som inte visste typ så här, fanns kvar i shoppen. Ja, verkligen. Så hoppas ni har fått lite inspo. Man kan ju önska sig saker, nu är det snart jul. Oh my god! Det har jag gjort nu, fått med mig grejer hem. Det är snort, det bästa är, det bästa är att vi har fått egna affischer. Ja! Yeah! Att man var tvungen att åka hit för att hämta dem själv. Men det var det. Så värt det. Så nu ska vi köra hem, plocka upp en bit mat på vägen. Alltså det behövs. Jag är jättehungrig. Jag är jättehungrig. Ja, men det är förståeligt. Så vi beger oss. Och vi tänkte kanske inte vlogga i bilen, för vi vill sova lite och äta lite och fokusera inte på vägen. Inte helst. Nej, exakt. Fokusera på vägen. Så tack för att ni tittade på den här videon. Ja, ja. Ett litet avbrott i julen som sagt. I julverkstan kan man säga nästan. Ja. Tomteverkstan. Tomteverkstan har vi här. Ses i nästa kanal på videon. Exakt. Peace out. Eight down.